Hejsan! Och välkomna till min första bostad. Nu gärna ska ni få se. Så jag drog och köpte mig en sån här inga van. Eller en minibuss snarare. Och tanken är att bygga om den här till husbil. Så säng här bak och så någon typ av soffgrupp här fram. Och så kör man här fram. Något kök här har jag tänkt mig. Så jag köpte den här bussen igår. Och då var den menad som rullstolsbuss. Så du ser den har bälten här som inte har något säte till. Och då är tanken att det ska sitta som rullstolsbälte. Men det är ju inte riktigt det jag hade tänkt använda den här bussen till. Och inte heller som någon typ av people carrier. Utan snarare som hus. Det jag har gjort hittills är att jag har placerat de här fyra busstolarna i någon typ av konfiguration så att man kan ha något bord där och så blir det en köksbord. Och jag har även smågrejer, tagit bort ett av rullstolsbältena. Och ja, det är inte så mycket. Så det mesta är kvar. Och det är fan mycket som ska göras innan den här är inflyttningsbar. Så ja, det är förstås någonting som kan vara kul att vlogga. Så det är tanken att vlogga när jag bygger om den här. Men jag kommer göra det inte på Lekane-videos utan på min andra kanal, Carl Månsson, va? Det finns länk i beskrivningen om ni skulle vara intresserade av att se det. Annars så kan ni stanna på den här kanalen så blir det gött häng med olika spel. Kanske någon till parodi och så. Tanken är också att ha någon typ av gaming setup här vid köksbordet så att man kan fortsätta spela, fortsätta redigera videor medan man bor i bilen. Och ja, det är lite spännande svårigheter som kommer med det, som strömförsörjning och så här. Så ja, det finns fortfarande mycket att svara på och jag hoppas att ni vill joina mig på min andra kanal. Åh, en till sak värd att nämna kanske, det är att om ni har kollat runt på YouTube efter vanlife och van conversions så har ni sett att det finns vissa som bygger riktigt snygga husbilar där man kan gå in och helt och hållet glömma bort att man är i en van. Och det ser ut som en skidstuga eller en lyxvilla eller vad som helst, va. För att inte sätta era förväntningar helt fel. Jag kommer inte göra något sånt. Nej, herregud. Jag är glad om jag får den fungerande överhuvudtaget. Så kommer nog inte bli så snyggt kanske. Men jag tänker att man kanske kan bygga på allt eftersom. Och se lite hur det blir. Så bara ni är beredda på det. Att jag är ingen snickare. Jag är ingen arkitekt. Jag är en utilitärisk datateknolog. Och det borde väl säga både ditten och datten kanske. Men, ja. Yeah. Det var väl mest det. Så prenumerera på min andra kanal för mera. Så ses vi i nästa avsnitt. Ja, nu tycker jag göra. Hej då!